Give me the information. I think I can help you. Menar du verkligen att vi ska ha business med de där pakistanerna? Alltså, det är ditt beslut. Vi får skitbra pris. Ta inte att vi skiter med mäklare bara vidare. Jo, men jag har hört massa snack om de här gubbarna. De låter ju folk försvinna till höger och vänster. Det är inget bra. Nu är du lite ängslig igen. Det är bara nojor. Ja, men den nojan har hållit mig i liv så far. Alltså, jag tänker inte säga till dig vad du ska göra, men som jag ser det, det är liten risk och det är riktigt bra pengar. Jag tycker att vi kör. Bra. Han är VJ Khan, högst upp. Mm, han har vi rätt bra koll på. När det gäller transporterna så vill han inte veta någonting. Han är smart. Mm. Det är Pramit Khan, det är VJs högra hand, säkerhetschef. Riktigt jobbig här. Så du tar det mysigt? Ja, vi har det jättemysigt. Men jag är ju ganska mysig när jag anstränger mig. Mm. Khan, är de släkt eller? Jag tror att det är de samma klan, men att de inte har några direkta släktband. Han heter också Khan. Men han har bott där hela livet. Det är han som är front för spelklubben. Jag tror inte att han har någon direkt koppling till narkotikaverksamheten. Ni borde kolla upp Ali. Han är borta. Död eller? Så det är olika rykten, men han har varit borta sedan ni släppte honom. Okej. Okay. Alltså jag skäms över att vara på samma bild som de jävla pappskallarna. Måste vi jobba med dem? Mm. Det måste du. Mm. Vad händer med utredningen, Kevin? Jag vet inte. Jag har inte hört något från utredaren än. Men ni har ingen idé om vem som gjorde det? Nej. Hur som helst är det VJ som ligger bakom det. De andra, de gör ingenting utan att han är inblandad. Mm. Skena inte iväg nu. Gör ditt jobb bara så tar vi dem allihop.